Hej och välkomna hit till Showtick TV och Kinateatern i Stockholm där det är premiärdags. Det är dags för Flashdance och vi har fått möjligheten att få hänga på premiärminglet. Så att vi ska in och känna av stämningen, så följ med! Hur känns premiärfeelingen så här nu på när vi snart ska dra igång? Jättehärligt. Någon favoritlåt? What a feeling. Får man höra ett smakprov? What a feeling. Beans believing. Hur är premiärkänslan? Det är bara att titta runt. Det är alltid roligt på premiär. Och sen är väl... För mig är det lite extra på Kinateatern, för när jag var jätteung på 80-talet, då satt jag och kastade diket här och spelade när det var Bosse Parneviks revyparten och så här. Så det här är en anrik teater, och det är väl premiärstämningen här i lokalen om någon. Har du några speciella förväntningar här inför kvällen nu? Jag tror ju väldigt mycket på Hanna. Jag har fått turnerat med henne, hon har varit med mig. Jag tycker hon är fantastisk, så att det här tror jag kommer bli jättebra. Och sen lite extra ball, för att förra året när jag var i Kalifornien och spelade, då fick jag spela med kompositören till Maniac. Och det var lite kul, därför att den storyn är väldigt rolig. Han skrev låten på en kafferast, och så av ett slump får han med låten i filmen, bara liksom sådär på en lunch. Och det blir succé. Och han har levt på den. Hur känns det att vara på Flashdance här på premiären? Jo, bara inte det stänker på mig. Jag vill inte bli extra våt, men what a feeling. Och jag kan de där låtarna, men jag vet att hon svetsar i början. Sen har jag ingen aning om vad som händer sen. Men då blir det ju väldigt spännande. Det kommer att bli skitspännande. Bara hon får den hon tycker om så är jag glad. Kvällens premiär av Flashdance. Här står jag med Hanna och stort grattis till en fantastisk premiär. Du var helt fantastisk och jag är fortfarande lite sådär halvskakig. Hur känns det nu efterhand? Jättebra. Det var superkul. Just nu så... Man är lite så här tom efter en föreställning, men jag är jätteglad och det gick bra. Vad kändes allra... Vilket nummer gick allra bäst? Oj! Om du måste välja. Ja, alltså jag är ju med så mycket i den här föreställningen. Men jag var glad över att jag typ inte halkade på stolen och att jag drog i tofsen på rätt timing. Och att jag gjorde volten utan att bryta foten. Men sista numret tyckte jag gick bra, den här finaldansen, för den är så där, då är man som tröttast och det är en sån här, alla känner igen det liksom. Så jag hoppas det såg bra ut. Det såg jättebra ut. Hur ska ni fira nu då? Alltså jag har mina bästa vänner här och hela familjen, och jag har checkat in på Nobis hotell, så att vi ska gå dit sen. Så nu ska vi dricka champagne och äta lite mat, för jag är så hungrig. Det var allt vi hade härifrån idag, så missa nu inte att boka era biljetter till Flashdance. Ni hittar era biljetter på www.showtick.se. Ha det fint, hej hej!